Bra jobbat, Kristin. Johan Åhre, hortonom, trädgårdsexpert. Välkommen hit. Tack så mycket. Nu får du lära oss allt om kål här, ja, som jag har utlovat. Vi pratar ju om, du nämnde kålväxt, tråkväxttiden, men det har ju faktiskt blivit lite trendigt, ja, att odla kål. Hur har det blivit så? Ja, det är tillbaka till roten på något vis. Man vill göra själv och man kan göra själv. Dessutom är det väldigt gott, som Christian har berättat, som, ja, vi ska få smaka på sen. Och det är dessutom väldigt nyttigt. Lätt. Men du menar att det har blivit en trend för att det är vad man vill odla, sånt man kan äta? Ja, precis. Ah, okay. Ja, det ger tillfredsställelse på en gång. Och kål ligger nära till hands då. Är det lättodlat också? Kan det vara en orsak, ja, till det? Ja, rent generellt är det väldigt lättodlat. Mm. Kålsläktet är ju väldigt stort. Det har ju dukat upp ett litet axplock här av vad som finns. Berätta, och en hel lite, del kanske är inte är sånt man förknippar med kål. Nej. Du har ju ruccolan här till exempel. Ja, det hade inte jag förknippat. Senapskål är ju det svenska namnet. Ah, när vi började prata om ruccola så var det mycket mer trendigt. Och det finns ju nästan i varmans kylskåp idag. Ju. En annan växt som man kanske inte tänker på är kål. Du har ju den här. Titta där vad du har. Titta här, ja. Jaha. Vilka konstigheter. Ja. Lättodlat. Det är så lättodlat att det till och med barnen kol, får alltså göra det. Ja, det är en kålväxt. Mm. Men det vi oftast tänker på när vi pratar kål, det är ju, ja, som broccolin, blomkålen, vitkål. Och så har vi den här lilla rackan som är väldigt svensk, kan man säga. Mm. Den heter till och med Swede på engelska. Aha. Ja. Så att det är bland det svenskaste grönsak man kan äta. Mm, mm. Spetskålen har du inte här nu. Spetskål har jag inte, den nej, har Christian lagt den beslag den, på. Den tog snodde här. Ja. Jag har ju också tagit med mig, allt det här är ju lättodla som man sa. En del kan man då så från frö, ruccolan här till exempel. Och det är inga svåra frön på nu, det är ganska stora frön. Ja. Så att även med en äldre mans syn och dåliga fingertoppskänsla så är den lätt och så. Den gror ju väldigt fort också. Och de där drar man bara ut då? De kan man dra ut i en kruka. Och så lägger man lite jord över eller lägger man dem på toppen? Ja, bara. Ja. Eller? Precis. Man brukar ju säga att fröet ska täckas av någon millimeter. Någon liten millimeter. Någon millimeter med jord. Ja. Men och samma sak med den? Grönkål. Grönkålen, ja. Den kan man också så. Det var alldeles utmärkt. Mm. Men vi har ju också, jag har tagit med mig lite plantor här. Pak choien är ju en väldigt fin bladgrönsak. Ja. Och den växer ju fort också, lättodlad. Och god. Och god, väldigt, väldigt god. Jag har tagit med mig några plantor här faktiskt. För att man kan ju då så dem, men man kan också uppsöka sin handelsträdgård och köpa plantor, tjäna lite tid. Och då går det lite snabbare. Då går det lite snabbare. Ja. Och man behöver ju inte ha någon trädgård, utan jag har ju, det var svårt att ta med en hel trädgård här. Så att jag har tagit med mig då pedagogiskt nog en liten kruka här. Mm. Bra jord naturligtvis. Vad är det? Du, en grönsaksjord, en kravgodkänd grönsaksjord. Jag tycker det känns tryggast att ha en kravgodkänd jord här. Mm. I och med att vi ska äta det här också. Dela försiktigt i tur de här, för att den här lilla tuvan av plantor, det var faktiskt 4 stycken. Jaha, och jag trodde man körde ner nej, hela den där. Då kommer de att konkurrera för mycket med varandra. Och så dör någon utav och dem. Och så dör någon, ja. Mm. Jag tror att det blir ganska lagom med 3 plantor i den här krukan. Mm. Ni ser, de ser inte mycket ut för världen. Nej, men en sån där liten rackare. Ja. Men 6 veckor senare är det dags för skörd. Men och den där lilla, hur mycket blir det då? Blir det, en det blir en sån här. Det blir en sån där? Ja, det blir en sån här med den tiden. Wow. Det är nästan en hel middag, eller på inte riktigt. Men och har man då en begränsad plats på en balkong till exempel, så behöver man inte vänta till man skördar hela plantan. Mm. Utan den här växer ju med sina blad successivt, och då kan man plocka av bladen under resans gång. Ja, så fortsätter för att verkligen utnyttja utrymmet maximalt. Men du, hur sköter man den här vad det gäller vattning, skugga, sol? Hur ska man sköta om det här? De vill ju stå soligt. Soligt. Det är viktigt. Ja. De vill ha mycket vatten och de vill ha näring. Mm. Något som är väldigt bra, det är långtidsverkande näring faktiskt. Det där, det var till och med vackra färger. Alla växter vill ha mat. Precis som vi människor vill ha mat så vill växterna ha mat. Mm. Långtidsverkande näring, den frigör ju näringen långsamt under växtens hela livsperiod. Mm. Vilket gör att det aldrig kommer att vara näringsbrist. Och det här funkar till pak choi alldeles utmärkt. Mm. Men det funkar precis lika bra
när du odlar dina vanliga balkongväxter som pelargoner och petunia och lobelia och sådana saker. Så att mylla ner det där lite fint. Ja. Vatten, viktigt att det finns. De vill aldrig lida brist på vatten. Man får se till att det alltid är liksom... Det ska alltid vara lite fuktigt. Ja. Är det samma sak med all typ av kol då som du ska odla? Sköter man om det på samma sätt? Det är samma princip, ja. Ja. Man kan säga soligt och alltid vara... Soligt och alltid vara fuktigt och näring. Mm. Här har jag draperat lite vackert här med en fiberduk. Och varför ska man då ha fiberduk? Jo, vi pratade ju om att det är väldigt nyttigt med kol. Vi tycker att det är gott, men det finns också insekter som gör det. Vi har kolfjäril, kolmal och så vidare. Och kommer inte de så kanske kommer frost. Drapera över det här. Och den här är ju så lätt så att plantorna tar inte skada. Det blir som ett litet växthus här under, så att de växer fortare här i skydd. Under. Det är fantastiskt. Men om man tänker på rådjur och sånt där då, som många har problem med, då hjälper kanske inte den här? Ja, lite granna kanske. De kanske inte hittar kolen så där lätt. Nej. Men det är ju bara en tunn fiberduk så att de kan nog riva den om de vill. Också. De kan nog bråka med den, absolut. Men du, vad har du för tips då? Då är det staket eller nät eller... Rådjur är lite besvärliga. Ja. Vi har ju då, vi har bly och vi har staket. Det är ju 200% säkra. Ja. Men sen finns det ju också olika husmorskurer. Själv brukar jag använda blodmjöl. Mm-hmm. Det tycker jag fungerar väldigt bra. Som du bara strör ut? Ja, man strösslar ut det. I ett torrt väder strösslar man ut tulpaner till exempel. Som blodmjöl. De brukar gå på. Och det är också väldigt mycket näring i det. Kräver det, gillar de. Toppen. Tusen tack Johan så länge. Ja, tack så mycket.